Ja, välkomna hit, både alla som finns i lokalen och alla som följer oss via webbsändningen. Jag heter Anna Ekström och är gymnasie- och kunskapslyftsminister och idag i övergångsregeringen ska jag säga. Och idag så har jag den stora glädjen att ta emot ett utredningsbetänkande. Det var nämligen så att i oktober 2017 så beslutade regeringen att vi skulle tillsätta en utredning som fick namnet Effektiva och ändamålsenliga tolktjänster. Och tanken var att göra en väldigt bred översyn. Lämna förslag på långsiktigt hållbara strukturer i fråga om just samhällets tolkförsörjning. Och till särskild utredare utsåg vi Gunnar Holmgren som då var landshövding i Västernorrland. Och till sin hjälp har Gunnar haft ett sekretariat som finns här i rummet också. Och utredningen presenterar idag sitt slutbetänkande. Och det är bara att konstatera att det finns ett stort behov av helhetsgrepp på området. Det är ett väldigt spretigt område och det är också ett komplicerat område, men ett väldigt viktigt område för stora viktiga samhällsfunktioner. Och det finns ett stort behov av helhetsgrepp just. Det är också så att det är många aktörer som är inblandade på det här området. Det kan handla om myndigheter, det kan handla om tolkföretag, kommuner, landsting, olika utbildningsanordnare, verksamma tolkar. Och sist men absolut inte minst de många människor som är i behov av väl fungerande tolktjänster för att kunna få sin rätt, för att bli förstådda, för att kunna få rätt diagnos eller för att etablera sig i det svenska samhället. Och jag kan väl även som representant för en övergångsregering så kan jag konstatera att det finns en stor potential till förbättringar på det här området. Och min bedömning är att utredarens förslag blir ett viktigt underlag för den kommande regeringen att utgå ifrån om den kommande regeringen, vilken den nu blir, vill göra någonting av det här området. Och själv kommer jag förstås att ta del av de här förslagen och utredningsbetänkandet med mycket, mycket stort intresse. Och när jag gör det så kommer jag att tänka på hela tiden att de tolkar vi har, de gör en väldigt viktig samhällsinsats för många enskilda människor, men också för att vårt samhälle ska fungera bra på väldigt många olika sätt. Och därmed, Gunnar, så ser jag fram emot att få ta emot det här betänkandet. Tack för det och med stor glädje vi överlämnar detta Ska vi betänkande. ställa oss här framför kanske till och med så att. Det är alltid svårt när man gör betänkande, det hittar rätt rubriker. Vi tycker vi hittar ganska bra rubriker, att förstå och bli förstådd. Det är det handlar om. Varsågod. Tack så hemskt mycket. Tack för förtroendet för utredningsarbetet. Tack för ett mycket noggrant utfört arbete. Hur många sidor är betänkandet? 720, vi har ändå försökt korta ner efter bästa förmåga. Ja. Jag säger det, att det är ett betänkande, säger Gunnar, på 720 sidor och det är bara att konstatera att jullovet är nu räddat för alla som vill ha någonting att läsa. Varsågod Gunnar, då hoppas vi på en genomgång av betänkandet. Tack för det. Och som sagt, vi har haft ett år på oss och verkligen gått igenom tolkfrågorna i grunden. Och det var en av de mer spännande utredningsuppgifter jag har haft. Jag har utrett ganska många olika frågor, men det här har varit speciellt intressant och spännande och lärorikt inte minst. Förutom mig själv så har jag haft hjälp av tre personer som sitter här borta. Folke K. Larsson som har varit huvudsekreterare. Så jag kan be att du kommer fram också för att få hjälpa till att redovisa en del av frågeställningarna och annat. Och sen Anna Medin som har sin bakgrund från Skolverket som har varit väldigt nyttigt. Och Emil Pils som kommer från Regeringskansliet. Så vi har haft en ganska bra bred grund för det här sekretariatet. Sen kan vi säga att vi har fått väldigt breda direktiv som omfattar bland annat hur vi ska se på utbud och efterfrågan, hur man kan se på arbetsmarknaden, hur man ser på utbildning och godkännande tolkar för framtiden. Och det första vi började med var då att kartlägga marknaden. Hur ser en sån här marknad ut? Och man blir förvånad när man inser att den omsätter 2 miljarder om året. 2 miljarder kronor om året. Och det är framförallt offentliga beställare naturligtvis. Det är en 60-40-fördelning. 60% av beställningarna går från landsting och kommuner och ungefär 40% från staten. Och tittar man på tolkar som är verkar på den här marknaden så är det ungefär 5 000 tolkar. Och då kan man konstatera att bara 2 000 av dem
och någon slags formell utbildning och auktorisation utav dessa 5000. Då får ni också bilden av hur många auktoriserade och utbildade tolkar som utnyttjas i hela det här systemet. Och man kan också konstatera att det ställs väldigt olika krav från de olika myndigheterna beroende på vad det är för situation som man ska tolka. Det som är väldigt positivt att se, det är Domstolsverket, Rättsmedicinalverket, hela rättskedjan. Där har man varit väldigt duktig på att ställa formellt bra krav på tolk här. Jag tror de har lärt sig the hard way, dessa myndigheter, att det blir överprövningar i onödan, det blir överklaganden i onödan. Och till och med får man göra om domstolsprocessen för att man inte haft kompetenta tolkar på plats. De har lärt sig det här och därför har man utvecklat ett bra system. Så de är värd all respekt för sitt arbete, tycker jag. Och det är väldigt positivt också ur rättssäkerhetssynpunkt. Sen varierar kraven väldigt mycket mellan olika myndigheter beroende på vilken situation det är och vilka resurser man har till sitt förfogande. Och vad vi vill naturligtvis göra är att sätta lite fokus på det här. Att det är viktiga uppgifter de här tolkarna gör och det behövs en hög nivå på kompetens. Man kan konstatera att de här tolkarna gör en jätteviktig samhällsinsats. Och det sa ju statsrådet här. Hon har förstått och insett det. Och det handlar inte bara om den här rättskedjan. Att man ska ha en korrekt rättsbedömning i domstolar och i rättsväsendet. Utan handlar ju också om prövning av migrationsärenden. Det handlar om att få en bra kvalitet i vårdprocesserna. Alltså att man ger rätt vård på rätt sätt. Att man förstått vad situationen kräver. Och det är väl absolut viktigt att det här systemet fungerar. Mot den bakgrund så har vi gjort ett förslagspaket. Jag tänkte be Folke och redovisa. Och sen står vi tillsammans till förfogande för frågor sen därefter. Varsågod. Tack. Jag hoppar lite över de här bakgrundsbilderna här så och går direkt på våra förslag. Och för de som är intresserade så har vi pappersversioner av den här presentationen också som ni kan få efteråt. De 720 sidorna finns också till. Ja, just det. Det är två korta och långa versioner. Våra förslag, de är inte så kostsamma egentligen, utan det handlar om, i det korta perspektivet, 40 miljoner per år. Och det ska man se då mot bakgrund av att sektorn här omsluter, som Gunnar sa, 2 miljarder per år. Under en femårsperiod så har vi, som jag sa, 40 miljoner som sjunker sen inemot 33 miljoner. Och de kostnader som vi i första hand har föreslagit ska uppstå, det gäller utbildning av tolkar. Alltså tolkyrket, vår övergripande ambition kan man säga, det är att också medverka till en professionalisering av tolkyrket på ett sätt som det inte riktigt har funnits förutsättningar för. Det finns väldigt många duktiga tolkar och det finns ett stort intresse för att få lite långsiktiga förutsättningar i yrket. För det ska man veta att det här är ett yrke där väldigt många kommer in för kort tid och lämnar efter kort tid också. Och sen har vi en kärna av tolkar som satsar på utbildning och auktorisation och ser det här som ett långsiktigt kvalificerat yrke. Och den andelen tolkar vill vi öka. Vi vill att de tolkar som jobbar mot offentlig sektor ska vara i allt väsentligt utbildade eller auktoriserade. Och att det också ska löna sig, att man ska få arbetsvillkor och arbetsförutsättningar som svarar mot den ansträngning man har gjort genom att auktorisera sig och skaffa sin utbildning. Så funkar det inom andra yrken som är kvalificerade. Och det är viktigt att man också skapar de förutsättningarna för tolkar. De har gått lite under radarn kan man säga i många år när det gäller att göra sin röst hörd helt enkelt. De ramavtal som normalt upphandlas när det gäller förmedlingstjänster som också omfattar då tolkarnas förutsättningar, de är inte en part i de förhandlingarna utan det sker på helt andra sätt mellan beställare av tolkar och de som förmedlar tolkar. Men de som gör jobbet, tolkarna, de måste in på ett mycket tydligare sätt och deras förutsättningar måste man tänka på. Och när det gäller utbildning
så vill vi förstärka utbildningen. Och det är framförallt högskolan vi ser som ett huvudspår för utbildning av tolkar. Där vi också föreslår inrättandet av en ny yrkesexamen som ska leda till auktorisation på ett förutsägbart sätt. Och det gör också att vi stärker högskolans roll när det gäller kunskapsproven för tolkar. Och det gäller även de tolkar som går andra vägar, för det går ju också att gå andra utbildningsvägar till tolk. Man kan via folkbildningen skaffa sig en tolkutbildning, och den tycker vi är viktig som ett komplement till högskolan under en översiktlig period nu här framåt, för att skapa den volym utbildning som behövs och också skapa förutsättningar i olika delar av landet för att kunna gå tolkutbildning. Folkbildningen finns ju på ett stort antal platser, framförallt i södra och mellersta Sverige. Men vi vill också att högskolan ska breddas till fler lärosäten. Det är ju Stockholms universitet som nu bedriver sedan många, många år utbildning. Men vi vill också att södra och norra Sverige ska få förutsättningar. Och då kan vi också kanske få öka förutsättningarna för att auktorisera tolkar i våra minoritetsspråk, vilket nu är en eftersatt del, ska jag säga. Förutom utbildning så är det viktigt att styrningen från offentlig sektor blir tydlig. Att man också efterfrågar kompetens. Och som Gunnar nämnde här så gör man ju det från vissa håll. Domstolarna är ett sådant exempel där man vill ha rättstolkar, alltså specialiserade tolkar. Rättstolkar som är auktoriserade i botten. Men allt för många myndigheter kompromissar mellan pris och kvalitet. Och lågpristolkar innebär inte kvalitetstolkar, utan det blir då tolkar som inte har vare sig utbildning eller auktorisation. Och den här andelen så kallade övriga tolkar är väldigt stor. Det är en majoritet av de tolkar som jobbar mot offentlig sektor, och vi vill vända på det så att det istället blir bara en mindre del sådana tolkar. Att allt väsentligt så ska man alltså ha utbildning eller auktorisation. Så att det gäller att ställa tydliga krav från myndigheterna, och det innebär också att staten enligt våra förslag ska ställa sådana tydliga krav efter en övergångsperiod här nu när vi ska ge förutsättningar att utbilda eller validera kunskaper. Det finns andra utbildningar också, jag går inte in närmare på dem just nu, men arbetsmarknadsutbildningen till tolk via Arbetsförmedlingen ser vi inte som en framgångsväg för att utbilda sig till tolk. Det har inte gett dem resultat och de erfarenheter som man har förväntat sig, och vi vill faktiskt avveckla den typen av utbildning och istället satsa på kvalitetsutbildning på andra ställen då, högskola och bibehållen folkbildning. Sen har vi också försöksverksamhet med yrkeshögskola, och det får vi väl se hur förutsättningarna för den kan komma att utvecklas, men den bör naturligtvis utvärderas och bedömas i relation till de andra utbildningar som finns. Ett viktigt förslag i vår utredning och som direkt gäller våra direktiv, nämligen att titta på barntolkningen, förutsättningarna för att barn tolkar åt sina föräldrar och anhöriga. Det har lett oss till att, i likhet med i Norge och även i Danmark, att lägga förslag om att det ska förbjudas. Annat än i yttersta undantagsfall, det kan ju gälla akuta situationer där någon med livsfara och annat, eller att enklare informationsgivning, att man ska boka tider för att få tolkat samtal. Men i övrigt så ska barntolkning inte förekomma. Och det följer då barnkonventionens barnperspektiv. Och vi erfar att det är ganska vanligt ändå att man, kanske framförallt i den kommunala och landstingskommunala sektorn, har en del barntolkning. Och det, förutom att barn inte är mogna det ansvaret, så ska de ju gå i skolan. De ska ju inte följa med och hjälpa till att tolka. Och det handlar om att tillvarata rättssäkerheten för en enskild, och det gör att det ska vara professionell tolk. Så där har vi ett skarpt förslag på förbud som då ska införas i förvaltningslagen enligt vårt förslag. Sen finns det en del andra förslag som gäller infrastrukturen. Vi vill stärka det råd som finns knutet till Kammarkollegiet, som kallas nämnd idag, som vi vill formalisera ytterligare något, som är en mötesplats för de olika aktörer på myndighetssidan, men även tolkarnas organisationer och förmedlings-
organ att diskutera det långsiktiga behovet och utformningen. Det är också viktigt att satsa på terminologiskt utvecklingsarbete via språkrådet. Och vi vill också att staten ska ta över mer aktivt sin egen förmedling av tolkar. Staten har de förutsättningarna och är som beställare den som bäst kan bedöma hur en sån här fördelning ska gå till. Så att på något vis en återinförd insourcing i staten av förmedlingen av tolkar. Vi ser på det kommunala området och landstingsområdet att det finns fortfarande historiskt kvar och även idag offentliga förmedlingsorgan. Men inom statens område så har vi inte det. Och det är ganska stora vinster vi kan göra, inte bara ekonomiska utan vi tänker framförallt kanske på kvalitetsvinster, möjligheter att följa upp avvikelser, att stötta tolkarna, öka kvaliteten i deras arbete, ge dem. Det finns många olika typer av stödfunktioner som idag saknas för tolkar, till exempel att stödsamtal efter besvärliga tolkningar. Har man varit med om mött traumatiserade asylsökande och tolkat så finns det idag ingen som tar hand om tolken efteråt. Vilket vi tycker är en självklarhet att man ska ha tillgång till både stödsamtal och företagshälsovård och annan normal stöttning i sitt yrkesarbete och sin utveckling. Så vi ser att staten har en möjlighet att göra det på ett samlat sätt. Och vi har också förslag om att det är Statens servicecenter som skulle kunna fylla den rollen som myndighet. De har ju idag hand om ekonomistödet till myndigheterna och det här blir ett annat spår i så fall. Tillsynsfrågorna är också viktiga. Dels att tillsyn naturligtvis över utbildningen som redan idag finns formaliserad men den behöver uppmärksammas lite tydligare utav de myndigheter och andra aktörer som är inblandade i det. Men det som saknas idag det är ju tillsyn över förmedlingarna. Det har aktualiserats tidigare i tidigare utredningar under 2000-talet och även, ja, faktiskt redan under slutet på 1900-talet så dåvarande myndighet som hade hand om föregångaren till Migrationsverket hade ju då ett förslag om att man skulle ha tillsyn över tolkförmedlingarna för att förbättra kvaliteten helt enkelt. Men också för att hålla icke-seriösa aktörer borta från marknaden. För det finns ju även sådana naturligtvis. Och det kan vara svårt att se skillnad för en beställande kommun eller landsting eller myndighet att skilja på de här olika förmedlingarna. Den tillsynen kommer att knytas till Länsstyrelsen enligt vårt förslag. Och se till att det blir ordning och reda på de åtaganden och de skyldigheter som man har som förmedling. Och en utvecklad tillsyn också över då tolkarna, där också de utbildade tolkarna ska kunna bli föremål för tillsyn. Som vi ser som ett stöd också för de inblandade. Det handlar ju mycket om rutiner för egenkontroll och annat, men att det ska finnas en tillsynsmyndighet som tar ansvar för att värdera kvaliteten långsiktigt. Ja, det långsiktiga perspektivet har jag redan berört flera gånger. Men det är viktigt att, som också ministern var inne på, att det här handlar ju inte bara om det enskilda ärendet. En myndighetsutövning, ett asylärende, en rättegång. Utan det handlar ju om integrationsfrågor mer allmänt och förutsättningarna för att demokratisera och bibehålla demokratiseringsprocesser i samhället på ett positivt sätt där alla har möjlighet att höras på ett likartat sätt. Och det är viktigt att också små språk får de här möjligheterna som vi har skissat på när det gäller utbildning. Tolkar i smalare språk som vi inte har så många tolkar av idag. Det behöver breddas. Så det här ser vi som en liten kostnad men kan kännas som en väldigt stor hävstång för att upprätthålla ett demokratiskt och integrerat samhälle i framtiden. Okej. Bara tillföra en sak. Kammarkollegiet har ju idag en organisation som sätter upp sådana prov. Där man kan då validera sina kunskaper även om man då inte har den formella universitetsutbildningen.
Jag tror det är bra att den finns kvar under överskådlig tid. För det finns väldigt många duktiga personer i de här systemen. De ska ha rätt och möjlighet att kunna pröva sina kunskaper. Och där tycker vi nog att Kammarkollegiet gör ett bra jobb. Sen behövs det kanske lite mer samarbete mellan universitetsvärlden och Kammarkollegiet vad det gäller det här provet. Hur man sätter upp provet och vilka kriterier man har för det. Så det bygger på vetenskap och beprövad erfarenhet. Jag tror vi stannar där och ger utrymme för konkreta frågor om det finns. Eller om det är någon som gör en enskild intervju. Må hända. Tack.